Ja, går nu. Ja, cool. Teknikens under. <laughs> ja, nu har vi fått ordning på det digitala. Ja, fantastiskt. Ja, ja. ja, vad ska vi säga? Ja, vi kan ju börja med SE-banken idag, va? Det känns som att det ligger i tiden. Mm -hmm. De har äntligen gjort entré, ja. Ja. I här härvan också. Mm -hmm. Varför får jag en känsla av att Magnitsky kommer spela en roll i det här? Och framförallt då Bill Browder som hade Magnitsky som revisor. Inte som advokat, som nej, han försöker så. göra gällande. Nej, utan han var han, revisor, ja. Mm. Ja, och, ja. Han åkte fast för att förskingra pengar. Ja. Och Det gjorde ju visst Bill Browder också. Ja. Ja, och de här pengarna tydligen upptäcks nu vara svarta, som har tvättsats i de här sammanhangen Men Bill Browder han har ju uttryckt sig i svensk media för frodigt. Han och Anders Åslund i ja. två klipper ihop, ja, det. skulle man väl kunna säga. Mm. Ja och dessutom verkar de ha svårt med beloppen på SCB. Ja, ja det fluktuerar väldigt men ja. det, det har ju egentligen ingen betydelse. Det, man kan bara konstatera att det är inga små belopp. Nej. Sen om det är liksom 250 miljarder eller 800 miljarder, det är miljarder. Ja precis. Ja. Men från början var det inte så mycket, då var det en halv miljard bara. Ja, det, var... <laughs> det, ja, det ja det utvecklades snabbt där. Ja. Några timmar faktiskt, det gjorde det. Ja. Det spelar ju roll så sätt när bötesloppen ska fastställas mm. sen naturligtvis. Mm. Men det, det kommer nog klarhet i de siffrorna. Och jag tror inte ja. det är SCB som kommer att sätta den klarheten. Nej, men de vill visst inte kommentera om de utreds av amerikanska myndigheter. Nej, och det kan ju bero på att de förstår att alla förstår att de, men de är utredda av ja, amerikanska myndigheter. Men... Och anledningen till det, det är ju naturligtvis för att ja, en större delen av de där pengarna har ju gjorts i dollar. Ja. Ja. Så är det ju. Naturligtvis. Mm. Hade det inte varit så, så att de hade fallet. gjort de här överföringarna i dollar så hade liksom inte amerikanska myndigheter varit... Det är ju så Så, så på... man kan säga att det är tämligen enfaldigt att påstå att det är ja, jag vet. någonting annat än att de utreds. Ja. Det ger sig själv så att säga. Jag tror de kan lika igelkott nu liksom. Det, ja. det kommer inte att fungera. Man kan säga att det är inget styrketecken att man inte vill kommentera det. Nej. Det känns som att man står nästan med ryggen mot väggen i hörnet va? Ja, visst. Mm. Samtidigt så kan man ju inte förneka heller att den som tiger samtycker ju. Ja, lite grann så är så, så så det ju naturligtvis. Så alltså. ja. ja, och det här är ju dessutom utan Swedbank här bara. Det här är alldeles på ja. egen hand. Jajamän. Faktiskt. Så att Bill Browder gjorde en anmälan mot Swedbank skulle man kunna säga det ena ledde till det andra. Fast den här hade de väl kommit in på ändå via Panamapappren om de bara hade fortsatt på den vägen. Så det gör väl ingenting egentligen. Det går från alla håll det här. Jag tänkte ju säga det, det. Det spelar liksom ingen roll vad du börjar nysta så lär du komma till kärnan till slut ju. Och det ja. är ju, den är ju vad den är bara. Ja. Det är, det är liksom inte mycket att be för längre. Nej. Nej. Och man får väl ändå säga att SEB får en C som en hyfsad centralpunkt Inom Investor va? Ja, hyfsat så. Ja. Det, det, ja. det, det, det är kärnan ja, i kärnan. Det är kärnan i kärnan, kärnan så att säga. Ja. Det är, och börjar de dra där nu så ja, då kan vi väl nästan utgå ifrån att det blir utbredningsverkan då så att ja, säga. Ja. Eller utbredande verkan. Det kan ju inte vara mycket kvar. Det blir spridningseffekter på det här. Och jag tror väl att Magnitsky akten och det här dessutom kommer att komma upp som det falsarium som det faktiskt är. Mm. Och då ser det inte jättebra ut att ha haft Magnitsky skrivande artiklar och komma till tals i Svenska Dagbladet och så vidare. På det sättet som har varit. Det ser inte bra ut alls, skulle mm. jag vilja påstå. Mm. Att man är också... alltså, Det är ju ingenting som står i svensk media som kommer att se bra ut. Nej, det är sant det är... alltså. Utan nu kokar det ihop. Här. Det här kommer mm. inte se bra ut alls på något sätt. Nej, och det är bra! Ja, det är bra! Det är bra däremot! Det är, det är, det är, bra. Däremot. Så. Det är bra däremot. Ja, ja. ja. och eh, jag vet inte egentligen vad som finns att säga om det här. Det är ju liksom någonting som kommer och det rullar på. Det går inte att... Ja. Nej, Fast det... det är ju inte riktigt som de ser ut. Dels är det mycket större alltså ja. och eh, dels så är det amerikanska myndigheter i det här. Annars hade det inte överhuvudtaget börjat någonstans. Ja. Det handlar om att de har gjort transfereringar i dollar och det är bara så att då är amerikanerna inblandade mm. Det är amerikansk valuta och det är en amerikansk angelägenhet mm. Att då det finns flera amerikanska angelägenheter kan vi ju ta upp på en gång när vi ändå är i farten jag Till exempel... Nato Ja, det, mm. det är inte, inte först och främst kanske mm. Men jag tänkte på att det fanns i alla fall att Ericsson var en angelägenhet Tycker då Mike Pompeo Ja Till exempel En amerikansk säkerhetsintresse, säkerhetsintresse ja Till exempel ja, ja, och det passar ju bra den här veckan då som har varit då med Angela Merkel och eh, Huawei. Jo, det var en tjusig. Ja, en mm. ja, vacker omskrivning. Säga, de tänkte alltså inte vidta rättsliga åtgärder mot eh, NSA för avlyssningen av Angela Merkel. Och som för att rätta till det så att säga, jämna ut checks and balances då så mm. tänkte de inte neka Huawei, var, och delta i det tyska Hur filmen. man nämner Ericsson utan att nämna Ericsson Det kan man säga Det kan man, det kan man säga det var ju tjusigt och vänligt gjort av dem Ja visst Ja, var det, väl? <laughs> <laughs> ja, ja det var väl Ja ja det var stil, det klass Ja Det var bra gjort ja. ja och vad har vi mer här på hemmamarknaden vi har tillgång till ryska kreditkort snart kanske, ett ryskt betalningssystem. Det kan Det är det lustigt har jag. att det där verkar vara klart samtidigt som SEB kommer upp i ljuset. Det... Ja det visst, så det går! Det ja. ja. går parallellt och vackert. Ja. Det är nästan som någon har tänkt, Sknus ut så. Mm. Ja, det är faktiskt så. Mm. Det är... Ja, Mellanöstern. Är det inte så särskilt rörigt på krigsfronten just nu. Nej. Just för tillfället. Nej. Men det verkar vara rörigt i Israel. Det verkar lite instabilt där, rent internt. Ja, ja visst. Mm. Det verkar vara det inre hotet som är större än det ja, yttre. Absolut. Just nu. De verkar inte helt överens. Ja, ja, ja. Nej. Så det är... ja. Och vi är som sagt ganska på det klara med hur det där kommer sluta. Israel kommer kollapsa inifrån i sin ja, nuvarande form. Visst, ja. Det är alldeles säkert, precis som att EU och NATO kommer att kollapsa. Mm. Ja, det är inte mycket att be för i den delen. Nej och Nato, det är, ja Turkiet gör ju det här väldigt snyggt. alltså Erdogan Erdogan har jag ju tyckt väldigt illa om men ja, den har man blivit tvungen att omvärdera. Ja det, visst, så det får det. man väl ändå säga. Han ja, ju ja, verkligen han ska. Ja. Och sen eh, har vi ju den irakiska försvarsministern. <laughs> <laughs> Tänka att det kom också samtidigt med det här! Ja, ja. Han hade möte igår, fick jag för mig, med den biträdande utrikesministern I USA. från USA. Och samtidigt så hade de, ja, de hade möten i Sverige här i... Igår? Ja. De skulle ja, ha haft det på torsdag, och... men det blev på tisdagen istället. Ja. Och det kan var det ju då om, om, om Sveriges fortsatta verksamhet i, i Irak. Irak ja. mm. Ja, de här utbildningskontingenterna som vi har där nere egentligen, vem är det, de verkar ju svårt det där om det är irakiska statens ja. personal de utbildar och det vill ju inte, verkar ju inte någon vilja kännas vid att det är. Så då är det ju någon annan då. Det, det, det finns väl bara miliser kvar då mm. i så fall. Och frågan är väl om det är någonting man ska bedriva utbildning av miliser på ett annat lands territorium. Verkar inte det, det är lite det är nästan värre än att sätta in ministrar med visst. Men saken är men... väl den att den här ministern han har ju varit under uppsikt hela tiden naturligtvis. Ja, ja. Det här har nog skett i samförstånd med så att säga, den svenska djupa staten under hela resans gång. Va? Mm. Och nu på slutet har det blivit något annat. Mm. Och därför försöker man då smutskasta honom mm. i det här läget. Och allt det här händer givetvis samtidigt. Och nu är det... Ja, läcktätning på hög nivå ja, på djupa men, statens ja, ja, fartyg. Visst, men samtidigt så... Var oh, herregud. Alltså, jo, man, man förundras över att de ens orkar fortsätta och hålla på och försöka sprattla liksom. Det är ju så kört. Så det... Ja, ja nej, det där är helt... Det är helt hopplöst helt enkelt. Mm. Men ja. så länge de håller på så får vi hålla på och ja. kommentera. Är så man... är det ju. Det är bara att plocka ner i delar som vanligt. Mm. Ja och eh, i Sydamerika där är det kaos naturligtvis. Ja där är det full fart. Och där finns det en litiumtriangel. Ja. ja. Och eh, om man tar de tre länderna som ligger i litiumtriangeln. Chile, ja. Bolivia och Argentina. Så kollar vi svenska företag och hur länge de har varit där. Och de ja. har varit där sedan innan länderna fanns nästan. Liksom. Ja. Det, det är... Där kan man nästan dra till med att Atlas Copco har en ganska sådär misstänkt framträdande roll i vad som kommer med brytning. Ja. Man skulle kunna tänka sig det. Så är det. Ja, så faktiskt. Det. Ja, för ändå kraftförsörjningen och telekominfrastrukturen den, den är ju så att säga Den sitter där den sitter och, och som sagt. Ja. Och IMF konstaterade redan på 70-talet att det centrala nervsystemet i, i, i ett land. Ja, men det är telekominfrastrukturen. Ja, så det är inte mycket Nej. att be Och det, för. Och det finns liksom Två stycken kan man säga krast globala leverantörer av sån utrustning. Det är Huawei och så är det det som aldrig nämns. Men det kommer det också. Ja. För om det nu är inte är Huawei som har gjort någonting. Och det bara finns två. Mm. Men då måste det vara den andra. Ja, det blir lite åt det hållet Det faktiskt. blir lite ja. åt det hållet ja. Och Det var var bra om folk förstod det nu innan, det, innan de får det skrivet på näsan. Sådär. Ja, från utlandet ja, så att säga. Det är ju pinsamt. Ja, det, här, är pinsamt. Alltså. det är för jävla det är pinsamt. pinsamt. Ja, och eh, det går inte så bra för pulvergubbarna heller jag för mig. Nej, fan dem. Det... Nu åkte de ju dit med en ubåt som kört över Atlanten. första. ja! Det måste varit den första. Är det är klart det var. Ja. Ja. Det var därför de kom på dem så lätt. Ja precis ja. Ja det var ju det alltså. För första ubåten alltså. Nej men det var ju alltså det. Och det, och det, ja, det läser du inte i svensk media då. Men mm. det är ju bara att gå ut i liksom mm. ett Alltså det är ju stora jäkla knarkbeslag med jämna mm. mellanrum nu hela tiden. Mm. Och så igen då, inte en viskning i svensk mm. media knappt Nej, knappt någonting om det. Och ibland... Men, då man... vad det beror på? Ja, det, kan, det beror på att de bor i ett annat universum kanske Det ja, kanske det kanske Det kan vara så Ja, ja, jag tror inte Sten Allan hade varit så glad idag Sten Allan är nog glad att han är död <laughs> mm. ja, alltså Hans son är ni kanske lite mer missnöjd Ja, ja han kanske inte så, han ska inte heta Don Olson nu känns det som Nej. Men det är också någonting som kanske inte så många vet men Stena är alltså ett utav världens absolut största rederier. Och det enda de inte har officiellt är väl ubåtar typ. I övrigt så har de varenda jäkla fartygstyp alltså. Mm. Har de. Och du som är en riktig gammal sjöbjörn har sett några stycken. Ja, jodå. Jag har faktiskt aldrig jobbat på Stena däremot. Det gjorde min far. <laughs> det är därifrån alltså? Ja, ja, ja okej, då förstår vi. Så är det. Okej, så då är det. vi. Ja, det är bra. Ja, ja, ja så Sten-Allan Ol Sten Olssons ja, ätteläggare har man nog fingrarna i burken så det räcker och blir över, så kan man. Och det är väl Aj. all transit det här handlar om då, som, sen om man ska flytta saker från A till B och göra det i, stor, i stora volymer utan att det ska märkas, så krävs det ju att man har tillgång till rederier. Ja, du flyttar ja. ju liksom inte haubitsa hur som helst och... Nej, det är svårt det är Inte människor fan. heller inte nej. containervis med liksom knark. Nej, inte... nej, det går inte. Det... Men det är klart, det måste finnas en och annan ubåt också som inte alla tror. Att allt åker med container. Det skulle ju se osnyggt ut. <laughs> <laughs> ja, så är det faktiskt också. Ja, ju... oh, vad ska man säga om det? Ja. Ja, nej, men så har vi den här... Jag vet inte om vi ska nämna det, det här sna snattret om att... Eh, vad, vem säger vad och varför här hemma liksom. Det verkar ju lite halvbifrån. Vi gör väl de analyser vi gör och vi redovisar det. Och när vi tycker någon, ja. att någon annan inte tar upp det de borde så det, finns det skäl att misstänka att det finns en anledning till det. Ja. Ja, det, det är liksom inte, det är inte större än så va. Nej, absolut och, och, så säga, ja, men alltså, alltså det är ju lätt att känna igen de här som... Alltså det, det är den lilla procenten, det vill säga, den ja, mekaniska men, grunden. Det, ja, när ja, inte visst. det adresseras, mm. ja men då är det ju så. Då Nej, är, då är vi, det visst. bara symtombeskrivningar. Ja, lite grann där då. Vi vet att när vi kommer till kärnan i hela den här utvecklingen. Det vet vi därför att nu adresseras SCB va? Mm, mm, mm. Och, och så att säga bankernas pengar styr som kontrollerar politiken och så vidare. Allt det här. Och <hör> när då så att säga är banken som är den elaka kärnan i hela det här djupa staten spektaklet är på väg ja, upp i ljuset. Anglosionistiska bankogligarkerna ja. som jag hörde någon säga idag. <laughs> jo, ja, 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 ja. Ja, men det är bra faktiskt. Det är bra att folk hänger på sig ja, ja, som det är istället. Här nu, va? Det är hög tid att kalla en spåde för en spåde faktiskt. Så, så är det också. Mm. Va? Och det är hög tid att tala om att vad det här beror på, det beror på räntekomponentens närvaro och det eviga tillväxtkravet som mm. finns i systemet. Mm. Och det är där, och sen är allt det här annat, det är liksom kosmetika som djupa staten ställer till för att kunna vidmakthålla systemet en stund till. Mm. Men nu när det så att säga, börjar bryta in på SEB, ja, då är det kort sagt vad det är. Mm. Du kommer liksom inte närmare kärnan än så, och skrika det rätt ut bara. Nej, det är nej. Det. Och vi är så gott som inne på Ericsson också ja, i det fallet. Alltså. Så det är ju liksom inte mycket att yva sig över längre, nej. helt enkelt. Och eh, naturligtvis så kommer det bli påföljder i ja. det här. Och naturligtvis kommer då alla politiker som inte har sagt till om det här, mm. kommer så att säga ha ett förtroende därefter. Så enkelt är det alltså. Det, det hand, handlar om att antingen har man sagt till eller också har man inte sagt till. Uh -huh. Och då är det just det där att man ska tala om allt som går att säga till. Men så kommer ju naturligtvis när Jag förstod inte det där med pengarna kommer många säga. Men det är ju liksom inte riktigt sant. Det här har det tjatats om till och det finns så till och med på Ja, officiella sidor att det är ja. så att penningmängden påverkas främst inom bankernas att... ja. långivning och så vidare. Det råder ju inte brist på information i det ämnet. Nej, nej, det nej, nej. Det gör det inte. Nej, nej, nej. Det är god dag och yxkaft ja, och sånt alltså. ja. och sen kan man ju också säga så, om du inte ens vet vad pengar är när hela det är allt. Om du nu är politiker och du styrs av ekonomi, då, alltså det borde väl vara en grundförståelse att förstå vad pengar är. Ja. Det kan man ju tycka. Ja, men så kan man ju ja, absolut. Det är en bra grej att kunna ekonomi. Det är en bra grej att kunna. Så är, det. så är det. Ja, det var väl lite om det. Var det något mer som vi har glömt att ta upp? Sådär. Nå, ja. inte så. Sådär. Det var lite, lite påkommet för vi måste nog säga något om SNB här. för Det är ju lite viktigt. Va? Och sen har vi då mm. naturligtvis kopplingen till Magnitsky och allt det här och det kopplar ju in till USA och så vidare. Det klustrar ju ihop så ordentligt här nu. Ja. Så. Ja men då så, då säger vi det så Det gör vi mm. ja. Tja.